sig in. Ja, det här är bra. Riktigt bra, och så tog han den där. Och han tar den där Sörensen. Herregud, vilken räddning. Jag tror till och med att publiken applåderar Sörensen för det där. Ja, det är ju mål det där. Han ska ju bara lägga in den i tom kasse. Ja, han får en klapp i bröstet också utav huvuddomaren här. För den där härliga räddningen. Kolla på det igen. Franzén helt ren. Så kommer en plockhandske flygande från ingenstans.